Du är det, du är het, du är det, liksom. Massa, liksom. Hur mycket som helst. Allt för att störa en. Men tyvärr, det är fel. Fel metod att använda mot mig. När man väl blir utbuad, utvisslad eller vad det än är och sen liksom får lyckas göra mål eller lyckas göra något bra, då vill man bara visa liksom till dem, typ, vad sa ni? Jag hörde rätt, vad sa ni?